Robin Nilsson hit 22. Ja, det är hux lite grann då, men det är så. Johan Nilsson står med rumpan fram. Kom igen. Robin Edahl, Zacharias Krantz, Daniel Nyman. Och det är finalen för senioren SCD.
Wikmark. Wikmark ställer sig på tvären. Och där är nog färdig kört för Wikmark. Nordqvist är det som